En inte helt ovanlig sak faktiskt när det gäller plugins och widgets närmare bestämt är ju faktumet att vi ofta vill kunna hämta data ifrån någonstans och visa upp i en widget. Jag tänkte vi skulle ta och uh, göra ett litet exempel, eller ett rejält exempel, där vi ska ta och hämta data ifrån Open Weather, OpenWeather är en plats där du kan få, ja, höra och väderuppdateringar. Du berättar varifrån som du vill hämta väderuppdateringar från och sen så skickar du ett anrop dit och tillbaka får du en JSON-fil och den innehåller massvis med siffror och sånt där som har med väder att göra. Och jag tänkte som så att vi ska göra precis det där. Vi ska använda oss av OpenWeather för att på det sättet kunna ställa en fråga och få ett json-svar och sedan ska vi med hjälp av P &P liksom grotta ut den här json-klumpen som, som vi fick som svar och kunna på det sättet bena ut information som finns i den här json-klumpen. Det är det jag tänkte vi skulle ta och göra. Ett plugin som helt enkelt går till en webbsajt, i det här fallet Open Weather, för att hämta hem en JSON-fil och sen låta den informationen komma upp i en widget. Det blir roligt. Så, vad börjar vi med? Ja, vi går till ankan och så tar vi och skapar oss en mapp på ankan. Eh, till eh, Weather får väl katalogen heta. Och i katalogen Krille Weather, det är där jag ska ha min plugin helt enkelt, så gör vi en fil som heter samma sak. Krilleweather.php. Och jag vill dessutom ha lite stilmall på det här. Så jag gör mig en fil. Krille Weather Style som ska innehålla stilmallen för det där. Så om vi börjar och greja med krilleweather.php Så. Vi har en ny tom fil framför oss och för att ni ska slippa se mig skriva fel så jättemycket så kan jag helt enkelt... Jag eh, har förberett lite grann faktiskt. Så. Jag behöver här ett plugin name. Jag behöver en description. Och jag kan skriva in vem som har gjort det och så där. Det är en bra sak att göra. Och sedan i vanlig ordning så behöver vi köra add action. För att initiera den här widgeten. Och jag ser nu att widgeten ska heta Krille Weather. Så jag skriver mig klassen som ska heta just Krille Weather. Den här klassen ska extenda och det den ska extenda i vanlig ordning är VP Widget. Så VP Widget är den funktion som vi ska extenda här. Så. I den här klassen så behöver jag några saker. Jag behöver en eh, Public Function Understreck, understreck On Struct som alltså min konstruktor för det hela. Den som ska anropas när saker och ting startar. Jag behöver en konstruktor. Sen så behöver jag en Public Function som ska heta Widget. Det är den som ska rita upp alltingen som kommer på skärmen. Och den här funktionen, Widget, den ska få två indata. Den ska få en... Args. Och den ska få en instans Det är den här instansen som blir så att säga det som kommer på skärm så att säga. Det är den som kommer att bli den stora delen. För det är den som vi ska göra mest med idag. Jag behöver en... Avblick. Eh, Funktion som ska heta Update. Och Update-funktionen vill veta två saker. Den vill veta först och främst en New Instance. Och den vill veta den gamla Instansen. Kallar den för Old Instance. Man brukar kalla den för New och Old Instance. Och slutligen så behöver vi en eh, public function. Som ska heta form. Och det är den här form som ger oss möjligheten att kunna göra någonting i formuläret i den här dashboard-widgeten. Och eh, den behöver ha reda på instansen som kommer här. Så. Vi kan spara det där. Hoppa till våran sida. Logga in. Många ställen att logga in på här. Där, nu är vi inloggade i alla fall. Plugins och Install plugins. Är vi nu en som heter Krille Weather och den anropar Open Weathers API för att hämta in en JSON-fil. Den vill vi aktivera. Mm. Ett litet felmeddelande men jag tror inte det är så farligt för vi har inte skrivit så mycket nu. Array merge, ja. Det är inte så konstigt att vi får det där felmeddelandet eftersom vi inte har typ skrivit någonting ännu på den där. Det felmeddelandet det löser vi alldeles strax. Så, vad ska då hända i min widget? Vi kan börja med konstruktorn. Den är lång och bökig och eh, ni vill inte se mig skriva fel. Så jag skriver lite snabbt genom copy-paste på den här helt enkelt. Sådär. Och radbryta här lite igen så det blir någorlunda läsbart i alla fall. Så. Konstruktorn. Eh, hämtar in. Där, så blir det Snyggt också. Så konstruktorn som vi har framför oss, den här konstruktorn ser till att eh, anropa OpenWeathers API för att hämta en JSON-fil. Strålande! Det där var en bra början men eh, vi har inte gjort så hemskt mycket nu. Vi kan väl ta och eh, ta update-funktionen. Den, eh, den är precis som, som alla update-funktionerna är. Eh, vi tar in en New Instance och en Old Instance och sen så tar vi och skapar oss och kopierar in eh, det som man har skrivit helt enkelt kan vi kommentera bort i alla fall en rad än så länge här. Och på samma sätt så tar jag även och kopierar min formfunktion. Anledningen till att jag kopierar de här funktionerna lite snabbt är den att de här funktionerna ser ut på precis samma sätt vilken widget den är. I mitt fall så är det två stycken saker som vi ska få in. Det är en titel och en stad som vi vill visa vädret för. Det är därför det är två stycken saker i den här. Utöver det så ser det alltid ut som vanligt så att säga. Så än så länge <coughs> min widget har en konstruktor som säger åt oss att här finns någonting. Ta gärna hand om det där. Sedan så har vi en funktion update om vi hoppar till den. Update-funktionen ser till att ta reda på vad fanns det för titel och vad fanns det för gammal Chosen City. Och så tar vi helt enkelt och matar in de nya värdena i den där. Slutligen så har vi funktionen Form som är den som vi ritar upp på skärmen när vi, <coughs> när vi surfar till sidan helt enkelt. För att kunna skriva HTML här i och skjuta in, ni vet som jag brukar gilla göra, att skjuta in eller POP-variabler där det behövs. Har jag skrivit på det där sättet. Men Där har vi hela formfunktionen i alla fall. Den kan vara lite bökig så det är bra om den ligger kvar där så om ni vill skriva av den så kan det vara ett bra tillfälle att pausa på. Så där, nu kommer vi då till själva grejen. Jag vill göra som så här. Jag tar Jag Kopierar lite mer här. Nu kommer vi till själva widget-funktionen. den som ska rita upp saker på skärmen. Och... En sån här lång rad som jag inte vill skriva. Så. Här har vi själva API-anropet. Det ser ut på det där sättet. Jag anropar Open Weather med en viss stad och min nyckel. Jag säger att jag vill ha svaret som units är lika med metric. Vi kan väl se vad det är för någonting som kommer där om vi tar och markerar den där raden och klistrar in i en webbläsare. <try> Query är alltså vilken stad som vi frågar efter vi kan väl säga... Vi tar hemma i Trollhättan. Bra ställe att stava rätt på. Så här har jag då skrivit in Trollhättan som Query. Om jag ställer den frågan så får jag det där svaret. <laughs> eh, skulle kunna göra som så att vi tar och skriver ut det där svaret på ett lite, vad ska vi säga, smidigare maner. Så om vi tar oss till den här eh, <skratt> <skratt> vi ska se, vi tar oss till ankan och i ankan så tar vi och eh, gör en ny fil. Startpunkt.php får den heta. Och eh, där vill vi skicka iväg det här anropet så. Vi gör en php-fil. Det här är bara för att testa liksom för att se vad vi får. Och URLen, det var den som vi hade gjort sen tidigare. Den där raden. Jag gör och så förklarar jag vad det är som händer sen. Jag lovar. Vi vill ju kunna ha med vilken stad vi har valt också. På det där sättet. Så det här gör jag bara för att kunna ha en grej att utgå ifrån så att säga för att visa vad det är för saker som vi hämtar hem egentligen. Så vad har vi då fått för någonting? Vi har fått lite saker och det här vill jag skriva ut. Jag skriver ut det som en är Som sagt, det kommer att ge sig vad det är för något som vi gör. Så, det vi har gjort här i alla fall är att vi har tagit våra långa API-anrop. Eh, staden som vi vill fråga efter ligger som en variabel, Chosen City. Jag ställer med falget Contents med den funktionen ställer jag en webbfråga. Jag skapar en webbfråga till den här URLen. Som svarar med det här. Och det svaret sparar jag undan i variabeln som heter Contents. Contents kör jag sen in i funktionen JSON Decode. Det den kommer att göra är att ifrån svaret som den får, alltså det här så kommer den att hitta massa måsvingar och grejer. Det som JSON Encode-funktionen gör är att konvertera allt det där till en Array-format och Arrayer är mycket trevligare att hantera. Om vi nu ska titta på vårat svar här så finns vi ju, eller vi finns, det finns i pluginskatalogen så om vi går till lärartestar. Då ska vi hitta URLen till pluginskatalogen. Eh, nu ska vi se hur vi delar detta. Inspekt, jag skulle kunna göra det här på ett annat sätt men eh, vi säger att vi kommer till vår pluginskatalog. Vad jobbigt. Här borde i alla fall min stilmall vara med någonstans tycker jag. Har jag någon stilmall som heter något med weather. Tar en view source på den här istället det blir lättare att hitta. Söker på weather för, nej den fanns inte med. Okej okay, då får vi göra på det jobbiga sättet. Eh, nu ska vi se här. WP content. Sen har vi någonting som heter plugins. Och i den så ligger det åtta Krille weather. Interview source. Här har vi den. Äntligen! Så! För att få den här ännu snyggare utskriven så tar vi och lägger det där inom pre-taggar också så ser vi ännu bättre vad det är som skrivs ut. En pre-tagg på det där och så kan vi vara vänliga och avsluta våran tagg också. Snart har vi kommit fram till punkt nummer ett. Så! Där! Juhu! Det har vi fått ut. Jag har fått som svar en Array och här ser vi på grund av de här vingarna här, de här hårda parenteserna, att det är Array vi har fått tag på. Här har jag till exempel chords, Weather, Base, Main, Wind och så vidare. Jag tänkte extrahera ut de här värdena för att kunna använda mig av och de värdena vill jag kunna extrahera ut med hjälp av eh, eh, vår våran alldeles strålande fina funktion som vi ska göra alldeles strax. Jag eh, kan vi ta och börja med att lägga till den här widgeten så vi ser vad vi håller på med. Krille Weather Widgeten som än så länge har en titel. Vi kan väl säga vädret och eh Hållhatan. Jag här kommer inte att göra någon skillnad eftersom vi inte visar upp någonting än så länge, men så i alla fall. Om vi tittar på vår sajt så har vi än så länge ingenting för vi skriver inte ut någonting. Det, är det vi ska göra nu tänkte jag. Men det viktiga var att vi har nu här där en snygg utskrift av det svar som vi får. Vi ställer en JSON-fråga eller vi ställer en fråga till en webbtjänst och får ett svar och det svaret formateras som JSON. Och för att göra det här JSON-svaret lite, vad ska man säga, enklare att hantera i POP. Jag tycker att det är lättare att hantera i alla fall i POP. Det finns sätt att göra det ändå, men jag tycker det blir lättare att hantera det i POP genom att göra om det här med hjälp av JSON-dekod till en jättearray. Så det vi har framför oss här är ju en array som innehåller namn och värden. Namn, värde. Namn, värde. Värde kan i vissa fall vara en array men då får vi helt enkelt gå in i den arrayen och kika helt enkelt vad det är för något som vi är ute efter. Så här har vi i alla fall en bra början på det hela. Så min väderwidget ska först och främst kolla vad finns det för saker att hämta ut och sen så kör vi precis de här grejerna som vi precis skrev där. Vi har en Chosen City. Och vi har en URL som vi ska gå och hämta data på. Och så hämtar vi hem den här informationen. Låt oss nu säga att det är som så att vi, ställer i, vi skriver in någon stad som inte finns i den där. Jag kommer att skriva kod långsammare sen, jag lovar. Det här är bara just nu som vi skriver, eller copy-pastar helt enkelt från mig själv lite snabbt Så där i alla fall så slipper ni se mig skriva fel så hemskt mycket. Så där. Jag kan nu börja med att hämta in namnet på den stad. Jag kallar en variabel city. Och för att få reda på vad city är för någonting så har jag ju den här stora variabeln som heter Contents. Det är den som vi har fyllt med värden här. Contents innehåller ju i sin tur, nu ska vi se här, nu ska vi ha reda på staden. Leta, leta, leta. Här nere finns det någonting i Contents, en array som heter name. Vi kopierar det där, name. Tar oss till våran editor igen och säger att det är just name som vi är intresserade av. Så Nu har vi då lyckats att hämta in namnet på staden. Vi skulle kunna i vår widget skriva ut eh, STAD kolon och eh, det här som jag hämtat in nu då. CITY lika med borde väl vara där. Sådär! Nu blir det spännande därför att om det här funkar så har vi då lyckats att ta oss till våran till vårat svar som gick via det här anropet. Hämtat ut det, gjort om det till en Array. Kollat så att inte Arrayen är tom. Och sen så har vi då benat in i den här Contents Arrayen och hittat just name och just name skriver vi ut. Vi tar oss till våran site och reloadar och ser Varning. Det här är den varningen som vi hade sen tidigare. Men vi ser Stad Mycket, mycket bra. Vi kan väl ta och se något annat om vi tar och kikar i svaret som vi fick tillbaka ifrån den här. Så har vi exempelvis eh, där under Weather 0, Main. så ska det komma ut Någonting eller Weather Null Description skulle det komma ut någonting. Vi tar och testar in i den här och så tar vi och hämtar ut. Eh, vad heter den? Eh, kallar den i alla fall i våran fil för Desk. Och den får vi i eh, Contents. Sen vad heter den mer? Nu får vi kolla här vad fick vi för svar. Weather 0, description. Bra. Så går vi in i Weather. In i arrayen 0. Och in i arrayen description. Som jag som tur är hade <laughs> kopierat här. Vi fortsätter våran utskrift. Bara för att få in den där texten också. Description på den här skulle då i sådana fall vara vi eh, kan väl ha en liten radbryt här för också. Vi gör, gör en radbryt. Bara för att se så att det blir lättare att läsa. Och det vi vill ha ut är ju Desk. Så! Om det här nu funkar. Om vi lyckas så reloada vår webbsida och det står något under Trollhättan där så blir jag glad. Okej, okay, här är en massa varningar. Skit i det än så länge. STAD, trolletan och DESCRIPTION, Något regn. Det där tycker jag är en fantastisk bra början. Det innebär det att vi har lyckats att gå in i arrayen och plockat ut dels ett enkelt värde som bara name. Och vi har lyckats att gå in i något komplicerat värde Weather noll Description. Alltså en array i en array i en array liksom. Och hämtat ut <coughs> det som finns där. Sådär, jag tycker vi har en jättebra början på våran widget här. Jag har lite varningar på rad nummer 42 men det överlever vi säkerligen. Så. Weather null description innehöll det där. Vi kan nu snygga till det här lite grann. Och kopiera in lite fler saker. Vi tar och kopierar in de här delarna så ser vi vad det är för någonting. Så jag har jag förberett med lite kommentarer och grejer. Vi hämtar in namnen på staden vi sökte på. Vi hämtar in det övergripande vädret. Det var det som fanns i Weather Noll Description. Jag kör det här genom en eh, funktion som heter UC First. För om vi tittar på webbsidan. så ser vi att den första bokstaven där och eh, den första bokstaven där är med lite den bokstav jag vill ha det här med stora bokstäver. Så därför kör jag det genom funktionen UC first. Det står för Upper character first. Om du skickar in en sträng till den som vi gör där. Så kommer den att ta första tecknet i den strängen och göra till stor bokstav. Sen har vi temperatur. Temperaturen ligger i Main och Temp om vi kikar på vår webbsida så ser vi under main och temp. Här har vi temperaturen som gäller just nu. Mysigt idag. Verkligen. Vi har även lufttryck och så vidare. Största och minsta temperaturen som ska gälla för idag och så vidare. Som där kan vi ta med om vi vill men det gör vi inte. Jag sparar den i alla fall undan tempen här. Jag kör den genom, genom funktionen som heter float -val. Den kommer att ta någon indata och tolka det som om det vore ett flyttal. Och eftersom om vi tittar på den här så ser vi att temperaturen är mycket riktigt ett flyttal. Om man skickar in något annat så ser vi till att det blir ett errormeddelande. Här såg vi dessutom om vi tittar här att det är två decimaler i temperaturen. Jag tycker det räcker gott och väl med en decimal. Så därför kör jag temperaturen genom en funktion som heter Number Format. Komma 1 betyder att det är en decimal jag vill ha. Om vi går in och tittar på Wind och speed så ser vi att under Wind och speed så kommer vindhastigheten ut här. Och Deg, vilken riktning vindhastigheten har. Riktningen på vindhastigheten får vi i grader. Och eftersom Grader kan vara lite bökigt tycker jag. Eh, hur ofta hör ni någon säga att det blåser mycket från, från 238 grader idag? Ja, det är en härlig vind idag. Ja. Så brukar man ju inte säga. Jag tar in den här Degree och kollar helt enkelt. Om det är större än 326 grader så säger jag att det är nordväst. Om det är större än 281 grader så säger jag att den är västlig. Och så vidare och så vidare och så vidare. Så <laughs> För att inte behöva berätta vindriktningen i ett visst antal grader. Så tar jag och skriver ut, hur många, ja, skriver ut med namn. Det är Lättare att säga att det blåser en nordöstlig vind än att det säger att det är en vind på 53 grader som kommer här. Ja, Tjena! Så. Vidare i vår lilla lista här så ser vi långt ner att vi har Sunrise och Sunset. Här har vi ett värde på när solen går upp och när solen går ner. Det här värdet det ser ju inte ut som en tid direkt. Det är en tid. Det är en så kallad Unix Timestamp och Unix Timestamp är ett visst antal millisekunder sedan tidernas begynnelse. Och vän och våning kanske undrar eh, När var då tidernas begynnelse? Jo, och det vet, vet alla nördar att tidernas begynnelse är 1 januari 1970. Alla unix system använder nämligen eh, <kör> 1 januari 1970 som tiden noll så att säga. Så vi tar in även soluppgång och solnedgång. Vi hämtar in det här värdet under sys och sunrise om vi kikar här. Sys, sunrise. Där fanns ett värde, ett heltal som representerar en viss tid. Och den här tiden den kan vi få utskriven på ett snyggare sätt genom att anropa vi kör den här Sunrise-tiden genom en funktion som heter GM-date. Ur den här tidpunkten så kan vi då plocka ut saker som vi är intresserade av. Stora H kolon i betyder hour och Minutes. Så vi plockar ut tidpunkten, stora H betyder att vi plockar ut tiden eller att vi representerar tiden med två stycken siffror. Och i att vi representerar minuter med 07 till exempel om det är 7 minuter över 2 till exempel. Sådär, på det sättet så fixar vi soluppgång och solnedgång. Om vi kikar vidare här så ser vi att det dessutom finns där en under Weather och noll icon. Här står det en siffra, 10D. Det där råkar vara en bild som heter 10D png som ligger även den lagrad på Open Weathers Site. Så vi kan få en ikon som representerar vädret som är för tillfället. Och den ikonen vill jag ytterst gärna använda mig av i min app. Så. Jag tar och fixar till det där. Snabbprogrammering. Jag hämtar in det som finns i Weather 0 icon. Och sedan så skapar jag länken som går till Open Weather Map. Och sen under katalogen IMG VM så ligger den här bilden. Man kan på en bild skriva at2x för att få en dubbelt så stor bild. Det blir lite högre upplösning på den bilden så det tar jag och skriver på där. Sådär! Det som återstår nu är att skriva ut själva grejen, det som ska komma ut ur den här eh, widgeten. För än så länge så har vi ju bara hämtat in massa värden så nu har det blivit dags att faktiskt skriva ut någonting på skärmen också. Sådär, det jag skriver ut är en eh, div-ruta som heter Krille Widget Hello. Hello vad dåligt namn. Krille Widget Weather var ett bättre namn. Börjar ana kanske varifrån jag har kopierat originalet. Jag tog Hello World widgeten för den innehåller alla grunder liksom. Och så har jag glömt att sätta en ny div-ruta på den där. I alla fall, vi skriver ut en titel. Jag skriver ut en bild. Echo Icon. Jag skriver ut grader som innehålls av variabeln ekotemp. Jag skriver ut övrigt och där kommer windhastigheten wind wind hastigheten. och riktningen på vinden. Solen uppe, det är ju variabeln sunrise och solens nedgång i variabeln sunset. Så på det sättet så har vi nu gjort det här. Vi tar och recapar lite grann. Spola till början. Jag börjar med att göra en plugin som heter Krille Weather. I Krille Weather så tar jag och anropar den här funktionen, en klass som heter Krille Weather. Scroll i scroll. Krille Weather är en klass som extender WP-widgeten. Det här är en WP-widget helt enkelt. I den här widgeten så gör jag två saker. Dels berättar jag att jag finns och ger en liten description till min widget. Så att den syns helt enkelt så att man kan se den när man drar in widgets. Och sen så lägger jag på en style sheet. Den där ska vi skriva, den där stilmallen tänkte jag. Okej, första funktionen. Den stora funktionen. Widget-funktionen som tar in argument och eh, nuvarande Eh, sak som ska ritas ut på skärmen. Den tar reda på vilken är staden som du ville söka på. Chosen City. Gör en stor länk till var någonstans vi kan hämta vårt API-anrop. Hämtar hem det här API-anropet, gör om det till en Array. Därefter kollar man om det man har skrivit in som stad inte finns. så att jag skriver in xyz3793 understreck, understreck Borås. Då kommer det inte ut något svar här. Faktum är att om jag skriver in Borås med ett Å så kommer inte det heller ut som svar så det kan vara bra att veta. Sådär. Om det inte finns någonting så skriver jag helt enkelt ut att staden kunde inte hittas. Men om det nu finns någonting. Vi har gjort vårat anrop till Contents. Vi har hämtat in allting så det vi gör nu är att eh, kolla i våran stora array. Arrayen ser ut på det här sättet. Det är det vi får som svar. Kollar vi den här arrayen och plockar ut namnet. Sen kollar vi ut eh, vad är det för typ av väder. Plockar ut det. Uppercasea första bokstaven och sparar undan det som description. Går in där och hämtar ut eh, temperaturen. Se till att det är en float och sen så tar vi bort så att vi bara har ett stycken decimal på temperaturen. Dags för vinden. Vi kollar Wind Speed. Där ligger ju vinden. Tar in den som en float. Gör om det här till två decimaler på vindhastigheten. Nästa grej. Vindriktningen. Den här Wind deg. För att den inte ska behöva vara så där tråkig i antal grader så kan jag ju, jag kan ju göra en bild och rotera den med hjälp av CSS. Ett, vis, ett visst antal grader eller sådär. I mitt fall så vill jag ha text. Jag skriver ut, jag ändrar de här graderna så att säga till textvärden istället och skriver upp. Soluppgång finns lagrad i min json svar under SYS och Sunrise. Det där är en så kallad... Har där? SYS och Sunrise. Det där är en Unix timestamp, det vill säga antalet millisekunder som har passerat sedan 1 januari 1970. Det är kanske inte det vi är ute efter. Vi vill göra om den där tiden med hjälp av gmdate för att få ut timmar och minuter ur den där. På samma sätt gör vi med Sunset. Den finns under SYS Sunset. Plockar ut den, gör om den. Sedan är det dags för en ikon. Så vi går till Weather 0 Icon. Där ligger en bild lagrad. Och eh, vi skapar oss en variabel som innehåller själva liksom... Ja, den där raden tar reda på siffran eller rättare sagt den här koden. Eh, weather 0 Icon, den tar reda på 10D. Och eh, det vi gör i koden sen är att vi skapar en länk. En vi lägger på den här början på den och sen så lägger vi in 10D och sen så lägger vi på gånger dubbelstorlek.png så det blir våran bild. Sen så gör vi en liten widget och det som då skrivs ut i det som finns här. Här gör vi själva utskrifterna. En div-ruta div runt alltihopa och sen så har vi titel, bild, grader och Övrigt under där. Nästa två funktioner är ju de som vi inte behöver göra så mycket med. Det är det som gör att det syns någonting i dashboarden. Här tar vi in title. Och ni ser hela koden där om ni har lust att skriva av den. Så vi tar in title och chosen city. Det är de, de, som vi, de två värden som vi uppdaterar helt enkelt. Och slutligen formfunktionen som ser ut på det där sättet. Om vi nu sparar och tittar på webbsidan den här gången. Vi ser att vi får massvis med eh, varningar och grejer här. Men här har vi fått in eh, i alla fall namnet på staden, ikonen, temperaturen, Vinden och hastigheten, solen är uppe mellan 7.43 och 14.21. Härliga tider verkligen. Sådär, men vi fick ju massa varningar här och alla de här varningarna är på olika rader. Use of undefined constant name. Ja, Vi får nog ta och kika på det där. För att rätta till de där felen så bör vi kolla lite grann på vad har vi för kod här. Contents, main och temp. Alla de här borde faktiskt funka tycker jag. Mm. Ser här om det är något knepigt jag har gjort. Börja från början. Ja just det, där. Eh, om vi tittar på... Kommer jag på vad det var för någonting. Underfine constant name såklart. Jag har ju bara skrivit, var är vi någonstans? Eh, här, name. Där måste jag ju skriva in någon sådana såklart, annars blir det ju varningar som skickas ut här. Så alla mina sådana här får jag nog vara vänlig och lägga inom såna här. Det blir några stycken här. inte skriva inte skriva name och sånt där rakt upp och ner. Och... Vad är det för någonting? Det blir ju såklart en eh, konstant som den inte känner igen. Sunrise. Som ni vet så väljer jag väldigt sällan att eh, klippa för mycket i sådana här grejer eftersom eh, det är sagt det förut. Det är viktigt att kunna felsöka koden också. Att kunna se felmeddelanden och se vad man gör av dem så att säga. Jag har fått med alla nu. Sparar och... Eh, reloadar. Kadunk. Här fick vi. Sådär! Våran weather widget. Den funkar. Ack vad ful den är. Den är jätteful. Vi måste fixa det där. Lite stilmall. Vi har ju faktiskt... Eh, vi har ju faktiskt gjort en stilmall. Just den där filen behöver vi inte längre. Den kan vara kvar än så länge. Vi har gjort en stilmall. Och den här stilmallen får vi ta och skriva lite saker i också. Style. Vi har ju faktiskt, om vi tar och kikar i våran väderapp långt upp. Så under våran vad heter det? konstruktor så en Q är ju. vi en stilmall på den här. Och Anledningen är ju det att vi vill kunna använda lite stil på den här. Så. Vad är det då som skrivs ut? Om vi tar och eh, högerklickar och inspekterar på den här. Så ser vi att allting som rör widgeten finns i en div-låda som heter Krille Widget Weather. Det där kopierar jag. Och sen så har vi titel, bild, grader, övrigt. Det där tycker jag är jättebra att spara på. Så det vi gör är att eh, vi sätter upp den där så vi kommer ihåg den. Och Sen så var det ju lite andra grejer vi skulle ha också. Det var väder och vind och allt sånt där. Men ah, vi kan ta det sen. Så! På min väderwidget. Låt oss säga att vi vill ha en liten eh, background på den här, eh. här. Vad heter det? Gradient. En linear gradient uppifrån hörnet där typ och sen så får den börja på vit och sluta på något mörkare. BBB till exempel. Sparar det där och reloada våran sida bara för att se om det är något som har ändrats. Tar av den här så länge. Här ser vi mycket riktigt en gradient som börjar här uppe och går neråt så. Så <clears throat> Vår stilmall verkar funka. Det verkar som vi har laddat in stilmallen ordentligt i alla fall. Så där, så Vi tar och sätter igång med det här på riktigt då. Eh, vi har mer saker än bara det där. Det var ju fler saker som vi vill stila upp. Vi tar och pastar in en trös grejer här så vi har något att utgå ifrån. Vad hade vi? Titel, bild, grader, övrigt. Titel, bild, grader, övrigt. Ja, en bonus kan vara Så, vad vill vi ha för stilsaker här? Jag tänker mig att layouta den här med grids för grids är bra. Så, jag gör mig en eh, grid area och eh, kan börja med, vi, vi layoutar för, till att börja med titel. Och sen så layoutar vi för bilden. Grader. Vad hade vi mer? Vi hade övrigt längst ner. Det kan vara en bra grej att titta i den här. En inspekt på den där. Ser vad de här olika sakerna heter. Jaha, här är p-taggar in i den där övrigt också. Det kan ju vara bra att ta med att Vi får ge lite stil på p också. Då blir det ingen bonus. Så trevligt, så trevligt. Sådär! Här har vi i alla fall de grejerna som vi nu ska stila upp. Så Vi behöver en grid. Jag vill använda sådana här grid templates för det tycker jag är så smidigt. Vill Jag börja med att ge de här namn. Då blir det så mycket enklare sen att och, och hålla ordning på det här tycker jag. Jag kallar dem för samma sak som de faktiskt heter på riktigt. Brid area area rikt till exempel. Sen har vi p-taggen där nere. Det såg i alla fall ut på webbsidan lite snabbt här som att det var lite mycket marginal på de där. Så alltså, tar väl bort lite marginal i alla fall. Säger Padding 0. Och The max resolution. Margin 0 på den där. Okej. Okay. Vi börjar med själva widgeten. Den ska vara en grid så vi säger uh, Display... Grid på den där. Hur vill vi då ha vårat grid? Vi vill ha en grid, grid... Grid... Vad heter det? Template columns heter det template columns, där vill vi ha på första raden så att säga. I den första raden av det här där tycker jag titeln ska dyka upp. Jag vill ha två stycken... Eh, vad ska vi göra? Två kolumner vill jag ha. En fraction och en fraction ska de där vara. Och sen grid template area Så var det ja. Grid template areas och de ytor som jag då vill ha. Först vill jag ha titeln, den ska spänna över två stycken rader. och Under titeln ska det vara bilden och sen graderna. Och på den tredje raden så blir det också två kolumner med övrigt. Övrigt. Så här ger jag då namnen på grid areas som ska dyka upp på de här ställena. Lite padding upp och ner känner jag på mig. En rem uppåt, neråt och sen resten får ingenting. Sådär! Vad det gäller titeln på sidan. Så titeln, den ha ju ett namn så att säga. Men jag vill ju ha att texten på den här titeln ska dyka upp centrerat liksom. Sen så vill jag ha lite annan fontstorlek så jag säger font size. 1,6 rems blir bra. Fet ska den vara också. Font weight. Bold Vi kör lite sån här vit bakgrundsfärg på den här så den här sticker ut lite mer. Background color. Där har vi background color, vit bakgrundsvärd på den där. Eh, tanken här var ju kanske framförallt att eh, visa hur man kan göra så att säga. Eh, graderna förresten där nere, de vill jag göra någonting med. Eh, <hör> graderna vill jag ska centreras både åt det hållet och det hållet. Det kan vi inte göra med grids, i alla fall inte enkelt. Så när det är såna här saker som ska centreras jättemycket. <gör> då brukar jag faktiskt göra det med Flexbox. För Med Flexbox så kan vi säga Align Items till center. Och Jag kan säga Justify Content till center. På det sättet så centrerar jag åt båda hållen så att säga så det blir jättecenter. Jag vill ha jättestor text på den där. Font size. dra till med fyra rems så att det verkligen syns. Fetstil ska den vara också. Font weight bold. på den där. Sådär, sen har vi den här eh, övrigt-grejen där. Låt oss säga att vi eh, säger en text-align center på den där. Då. Den tappar. Den tappar ord line centrerad på övrigt texten där nere. Är det något mer? Jag kan inte komma på något mer. Vi sparar och tittar på det hela. Så här såg det ut före stilmall och så kör vi en reload och nu börjar saker ändra sig. Ja, Sådär. Här har vi den. Stadens namn kommer där uppe och där kör vi fetstil och lite större. Sen har vi ikonen för vädersymbolen. Antal grader, stortext. fyra rems på den där. Och sen så har vi vinden 7,70 meter per sekund från nordöst. Solen går upp 743 och ner 1421. Vi kan reloada igen. ser om det är något som har ändrat sig. Nej, temperaturen där ligger, ligger still. Om jag vill ha fler decimaler. Nu ska vi se här. Eh, var hade vi den? temperaturen. Låt oss säga att vi vill ha två decimaler på temperaturen. det där. 7,45 grader är det faktiskt. Nu ska vi se om vädret hinner att ändra sig. Nej. Vädret hinner inte ändra sig någonting på flera sekunder. Det är fortfarande 7,45 grader men jag vill faktiskt ha en decimal på temperaturen där. Så. På det sättet. Så kan vi då göra just det, jag måste visa det också. Det har vi faktiskt gjort. Under Widget så har vi min väderwidget här. Här har jag satt eh, titel på widget, vädret och sen har jag satt stad och visa väder för. Trollhättan har vi skrivit, vi kan skriva Uddevalla. Sparar det där och titta på sidan. Och vi har vädret i Uddevalla. De är lite varmare, 0,3 grader varmare än vad vi gör här, men det blåser mer i Uddevalla. Eh, tiden för soluppgång och nedgång verkar vara samma. Vi kan väl ta något eh, helt annorlunda. Eh, Los Angeles. Nej, man kan skriva... Det här är open weather, man kan skriva in vad som helst. Vi skriver in Kiruna. Bara för att se om tiden på soluppgång och nedgång får spatt eller inte. Nej. Sex minus i Kiruna och eh, det där är övergripande vädret. Och eh, solen går upp 9.51 och ner 11.10. Så då har man en timme och 20 minuter på sig att eh, sola mitt på dagen. Det var ju härligt. Sajten står i Trollhättan så jag skriver in Trollhättan där. För det kan ju vara lämpligt att visa upp var någonstans som sajten är. Nu får vi upp i alla fall vädret för där vi är just nu. Så! Vi har gjort massa saker. Vi har med hjälp av POP gått ut och hämtat en JSON-informationsklump och grottat i den här JSON-informationsklumpen för att ploppa ut de värden som vi var intresserade av. Naturligtvis så i det här exemplet så körde jag en json-fil innehållande väder och jag har stylat upp min widget som om det vore väder. Men jag hoppas ni inser att oavsett om det är väder eller nyheterna på ölhyllan på Systembolaget eller sportresultaten eller vad som helst, vad det än må vara. Får vi ett json-svar så kan vi med hjälp av funktionen json decode bygga om det här till en array som POP gillar att hantera. Och ur den här arrayen så kan vi då plocka ut värden som vi är intresserade av. Och med hjälp av att vi gör en en stilmall så kan vi då på ett ganska enkelt sätt bygga upp stilen så Det vi har gjort är att ta oss från start till mål på hur vi gör en widget som hanterar json-data. Faktum är att det var precis det som jag hoppades på att vi skulle hinna gå igenom också. Tack och bock för mig. Farväl.